Tack ska ni ha. Fantastiskt att stå här. Halvfulla läktare. Många som har tagit sig hit i sommarvärmen. Och det är kanske en av anledningarna att ni vill svalka ner lite grann här ikväll. Men vi har en spännande timma framför oss och hoppas att ni har blivit underhållna av eftermiddagen också. Våra damer och våra ungdomar och aktiviteterna här utanför. Säsongen 14-15 är en av de mest spännande tycker jag i Karlskrona Hockeys historia. Inte minst på grund av de sportsliga framgångar vi hade under det senaste året. När det spelades en hockey som jag inte tror har spelats i den här arenan tidigare. Och jag är helt övertygad om att detta år som nu kommer vi fortsätta i samma anda med en fantastisk offensiv, en energirik hockey som kommer att bära långt. Pelle kommer sedan berätta hur långt det ska bära. Underhållning kommer ni få. Vi ser också fram emot en säsong i nya färger. Som ni har missat det så kommer orange att bli färgen på våra hemmatröjor. Tack ska ni ha för det. Och jag tog det som en liten applåd för mina fantastiska orangea byxor också. Va? Jag vet inte om de går att köpa i shoppen, men det är möjligt. I övrigt så är jag väldigt glad över att vi har lyckats mobilisera en tränarkår på juniorsidan som jag tror väldigt, väldigt mycket på. Och vi kommer få se en verksamhet där som jag tror kommer lyfta upp till elitverksamheten och elitnivån där och kommer innebära att vi kommer att se än fler egna produkter den här säsongen. Men vi har faktiskt ganska många den säsong som kommer. Sen vill jag naturligtvis hälsa er välkomna till kvällen. Jag hoppas kunna hälsa er välkomna till resten av våra hemmamatcher här i arenan. Och ni som inte har köpt säsongskort redan, jag ser det är en härlig kö som står där och väntar på att köpa säsongskort. Och det går bra att köpa här ikväll. Det går bra att köpa in i Karlskrona City-shoppen under tisdag och onsdag också. Jag hoppas vi får se en välfylld läktare. Så att vi ses säkert många gånger här i vinter. Ni ska vara välkomna hit. Och en som jag vill hälsa särskilt välkommen hit till Karlskrona är vår tränare Pelle Holmberg. Varmt välkommen och presentera dig själv. Ja, det räcker nu. Stort tack Rolf och tack för den applåden om den var till mig, men det lät så. Jag är grymt tacksam för att få stå i KHK som huvudansvarig tränare. Det måste jag säga från djupet av mitt hjärta. Jag ska säga så här, jag sökte det här jobbet tidigare för ett antal år sedan. Fanns redan då ett stort intresse från min sida. Den där klubben, där skulle jag vilja vara tränare tänkte jag. Sökte jobbet, jag fick det inte då, men skam den som ger sig och här står jag nu idag och jag är grymt tacksam och med, vad ska jag säga, det är liksom lite bävan också för det är ett stort ansvar att leda en stor förenings A-lag och men det känns oerhört inspirerande och det är svårt att hitta någon finare plats måste jag säga, havet, skärgården och en underbar arena och jag vet att det är en fantastisk publik här inne. Jag har själv stått i motståndarbåset och det var ingen rolig grej att komma hit. När man visste att man skulle åka till Karlskrona så visste man att där blir det tufft. För där är publiken på. Eller? Det där hade jag inte förberett att säga utan det, nu pratar jag bara helt fritt. Så jag har inget sådär papper som är utan jag pratar från hjärtat och jag var med och mötte Karlskrona som spelare när det fanns en annan plåtlåda här borta någonstans och då vet man, där gick det inte att prata i båset för där hörde man ingenting för ni skrek så mycket och jag hoppas att ni fortsätter med det för att vi kommer behöva det och det är som alla lag, en bra hemmapublik, det är guld värt. Laget i år är jag mycket stolt över, jag är mycket glad och jag är otroligt
vad ska jag säga, förväntansfull på de killarna som vi har i truppen. Det går lite snack i media om dittan och dattan. Men jag kan säga att vi har 25 man där inne som är så väl förberedda fysiskt. Och är du väl förberedd fysiskt så är det en av grundpelarna tycker jag för att lyckas att orka spela hockey. För det är så jag tror att vi ska spela, nu är det varmt och soligt ute och jag tror att vi ska spela ända tills det blir sol och värme igen. Det är min förhoppning i alla fall. Det innebär att man spelar fram till april nästa år. Och då kan du räkna ut vad det blir. Att spela vårhockey, det är det bästa som finns. Men jag kan säga så att killarna har... jag är riktigt imponerad av fysträningen. Jag kan inte nog säga det. Det är oerhört viktigt. Men det som jag också känner i laget är att vi har en otrolig stomme av spelare som kommer hit några stycken som har revansch i blicken från att de kanske har haft någon säsong nu som har varit så. Och då vet jag, det finns så mycket hockey i de här killarna. Men en del, de kommer få sin nytänning. Vi kommer få se spelare som utvecklas i år. För att de vet att de kommer till ett lag som aldrig ger upp, som kämpar för varann. Och det är oerhört viktigt. Jag såg det i fjol när jag fick vara med och ta upp ett lag. Det var, okej, vi hade några spelare men vi var ett kollektiv som gjorde det. Och det är det som kommer göra Karlskrona till ett av lagen som fightas från de här platserna. Jag bor i Uppsala men jag flyttar ner till Karlskrona nu. I Uppsala har vi ett riktnummer som är 018. Och tar vi bort nollan där så blir det 1-8. Och det är de platserna vi ska kämpa för här i vinter. Det är lag plats 1-8. Ingenting annat finns i min sinne. Nu vet jag att tiden börjar rinna ut. Men jag kan säga så här. Tro på laget. För det gör jag. Om vi tror på laget tillsammans och vi jublar och skriker och härjar så kommer vi göra vårt bästa på isen. Att leverera en bra, rolig hockey. Men vi ska också se till att vi täpper till. Det ska inte vara kul att komma hit för motståndarna, varken från er sida men också i försvarsspelet. Vi ska vara bra försvarsspel i år. Men vi ska också ha en riktigt rolig, fartfylld hockey. För det vet att ni tycker om och det gillar jag också. Det gillar vi alla som spelar laget. Och jag ser att vi har ett par egna juniorer med som kommer upp. Och det är viktigt att se det, att ni som sitter här, unga killar och tjejer som spelar hockey, det går att ta sig fram. Det funkar, det går. Ge inte upp bara, utan fortsätt träna, för en dag så kommer du stå på den här isen och få spela på din hemmapublik. Det är ju ett av målen som klubben måste ha. Jag brinner för ungdomshockeyn, men just nu så är jag satt på A-laget och vi kommer ju säga så här, varenda dag vi kommer hit så är det 100%. Vi vill inte göra er besvikna, vi vill själva lyckas, vi vill ha framgång. Men framgången, det är ett hårt jobb som krävs och vi är beredda att betala det priset. Det kan jag garantera. Tack ska du ha. Och tack ska ni ha. Och nu ska ni få njuta av de som hör hemma på isen. Tack för att du.